Okej. Ett. Är ni med? Ett, två, tre. Gud är god mot mig. Gud är god mot mig. Ge mig mat fast jag är lat. Gud är god mot mig. Oh yes, Gud är god mot mig. Gud är god mot mig. Vi har ju sett i vårt ungdomsarbete att gruppen ungdomar som kommer till våra läger och som kommer till Svenska kyrkans läger som sker här är en ganska homogen grupp. Det är inte så många som har olika typer av funktionshinder som finns i den gruppen idag. Och vi vet ju också att det här är en väldigt utsatt grupp i vårt samhälle. De har svårt att ta sig vidare från skolor till arbete. Och kyrkans uppdrag är att möta de minsta. Och vi kände väl att vi vill göra någonting som kan utveckla vårt arbete med ungdomar. Som kan lära oss nya saker. Och vi ville väl också ge de här ungdomarna en plats. En möjlighet att växa och ta nya steg in i framtiden. Era brev som ni fick, ni har ju fått tillbaka dem. Och ni har inte slarvat bort dem, hoppas jag. Nej. Nej. Ni kommer få... Alltså. Ni kommer få ta upp dem igen i alla fall och kolla på de mål som ni har haft. Som ni satte förra gången. Och Joar, du får ju skriva nya eftersom att du inte har gjort det än. Formulera dem konkreta. Till exempel inte med att jag ska känna en känsla. Utan sätt konkreta mål som leder till en känsla. Okej? Det har betytt jättemycket för mig att få vara här ett år. Jag kom ju i januari och så jag har några månader kvar. Man har fått utvecklas något otroligt i sig själv. Man har fått träffa mycket kompisar och hålla jättemycket andakter som har varit jättekul. Och väldigt utvecklande det är också att stå och prata inför massa människor. Det kan bli kul. Att arbeta med unga människor som har olika typer av svårigheter, och en del av de här ungdomarna har ju neuropsykiatriska diagnoser. Och de ungdomarna har det ju jobbigt i olika situationer. Och de kräver ju ett särskilt handlag, om man säger det. Man behöver vara extra tydlig med vad som gäller, och man behöver ge klara, tydliga besked i god tid och så att man skapar trygghet kring de olika uppgifterna som man ska samverka kring. Och det är ju en utmaning för oss här. Där det händer ibland ganska många saker snabbt. Ibland så säger vi att vi är en väldigt flexibel arbetsplats för att det ändrar sig saker hela tiden. De här ungdomarna behöver lite mer stadga och ram. Och det har vi fått lära oss i mötet med dem. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, oh, I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Oh, everywhere I go, oh, I'm gonna let it shine.